Hejsan, jag är vid platsen där den här flickan blev eventuellt mördad av sina klasskompisar. Eller sin pojkvän och hans nya flickvän. Och jag ville bara lägga lite blommor. Det är redan jättemånga som har varit här och lämnat sina avtryck och bilder och ljus. Det här är ju det stället där vi brukar fira valborgsmässoafton och åka pulka. Det ligger ungefär 3-4 minuter ifrån vårt hus. Så det känns jättekonstigt. Otroligt märkligt. Mitt i villa-idyllen.